Hej och välkommen till boksläppet för en ny nationalnyckel. Det här är den 20:e volymen inom bokverket Nationalnyckeln till Sveriges flora och fauna. Jag heter Anna Westling, arbetar på SLU Artdatabanken och har varit projektledare för boken. Arbetet har möjliggjorts genom ett uppdrag från regeringen som heter Svenska artprojektet, där vi tar fram fakta om mindre kända arter. Det handlar om att kartlägga, beskriva, ge svenska namn och slutligen presentera och tillgängliggöra informationen. Vi är otroligt glada och stolta att kunna presentera en ny bok idag. Det är den första boken om blötdjur och den behandlar Sveriges alla 95 arter av nakensnäckor och några av deras släktingar. Här ser ni boken. Författarna är Kenneth Lundin, Claes Malmberg och Fredrik Pleijel. Det är också Fredrik och Claes som har tagit merparten av fotografierna. Vägen hit har varit lång, intressant och väldigt spännande. Det har involverat många personer och vi har haft många fina samarbeten. Vi har haft många experter, granskare, en stor redaktionsgrupp och vi har fotografer från hela världen som har bidragit med bilder. Arbetet har tagit flera år, men nu står vi här med resultatet, en ny nationalnyckel med komplett beskrivning och nycklar för artbestämning till alla Sveriges arter från sidopalpsnäckor till taggsäcksnäckor. Boken släpps alltså idag och den går att köpa på vår webbshop eller ute i bokhandeln. Men nu är det hög tid att lämna över till två av författarna. Kenneth Lundin, verksam på Göteborgs Naturhistoriska museum, och Claes Malmberg från Aquatilis, naturfotograf och marinbiolog. Nu ska vi få hänga med ner på djupet och träffa de spännande nakensnäckorna och deras släktingar. Hej och välkomna till boksläppet. Nu ska vi prata om nakensnäckor. Och bredvid mig här har jag Claes Malmberg. Tjenare. Som är marinbiolog och undervattensfotograf och dykinstruktör. Med mera. Författare. Ja, och älskar att fotografera nakensnäckor. Bredvid mig har jag en spritindränkt Kenneth. Jo, han jobbar på Naturhistoriska museet i Göteborg och håller på med samlingarna där. Så att många av de här burkarna med olika sorters djur tar du hand om. Vi har hållit på med det här med nakensnäckor under väldigt lång tid. Vi lärde känna varandra för 20 år sedan. Och vi upptäckte att vi båda två är oerhört nördiga på att hitta små saker och klura ut vad det är för någonting. Och det startade för 20 år sedan med att vi hittade det här intresset tillsammans. Och det har utvecklats under lång tid. Så du sitter i din spritmiljö med en massa burkar och identifierar och artar djur. Och jag är relativt likadan på ett sätt. Så vi kompletterar ju lite varandra. Det vill säga att jag går in i samlingarna när jag mumlar latinska namn för mig själv och nördar in på det där. Då. Så, men Claes, han är nörden i havet som dyker ner i havet och har koll på de djur som finns där. Och han har gälanlag bakom örat där, kan jag ge mig tusan på. Så att han behöver inte gå upp så ofta som andra, så han kan stanna kvar där nere och vet vad som finns. Och så vi teamar ihop oss så här, för att de här djuren, när vi upptäckte att det fanns en bakgrund här. Jag var igång med marina inventeringar och fick in en massa. Och du dök och fotograferade en massa i och med att det har hänt mycket med undervattensfotografi. Och vi dessutom hamnade i den situationen att vi höll på väldigt mycket med att vi samarbetade med andra människor, med andra dykare. Jag började köra kurser för dykare där jag försökte lära dem marinbiologi och även då komma in på det här med nakensnäckorna. Och då blev detta ett samarbete mellan dig och mig där vi hittade saker och så såg vi inte att det fanns böcker som kunde identifiera vad är det vi hittar för någonting. Vi visste inte. Vi började diskutera detta fram och tillbaka. Vi startade kurserna. Vi fick mängder med människor som hjälpte till. Alltså typisk citizen science där andra människor som inte är forskare letar reda på information och fakta. Så vi har faktiskt i mer än 10 års tid regelbundet kört kurser för vanliga dykare där vi letar efter nakensnäckor. Ja, det är sådana här padikurser. Och det är så att de som lär sig att dyka och hantera en undervattenskamera, de vill ju ha bra motiv. Och då är just då, fiskar är svåra för att simma undan. De vill inte stanna. Men nakensnäckorna, de är ju stilla. De är ju perfekta motiv.
Så att då byggdes det upp ett stort underlag då med olika arter vi kände igen. Och sen på kurserna var det ju också liksom så här, ett dussintals människor som är ute och dyker åt oss. Och samtidigt då så passade vi på att samla in till museet, att vi har ett referensbibliotek så att säga. Och då upptäckte vi också att en av de sakerna som var väldigt påtagligt, det är ju att i normala fall när man gör insamling eller liknande så är det ju med redskap som man skrapar och man tar bottenhugg och man hittar djur på det här sättet. Men det visar ju sig att man missar ganska mycket då av djur som lever i klippskrever, av djur som lever på miljöer som man normalt sett inte är på. Så att som dykare få tag i en nakensnäcka, det är en ganska delikat uppgift för de är mjuka, man får vara försiktig, man vill inte skada dem. Men man kommer åt på ställen som ingen annan kommer åt på. Och det gjorde ju att vi började hitta saker som vi inte riktigt hade koll på och vi inte kunde läsa oss till. Och det här gjorde ju att vi kom igång på det här med att vi tyckte det var intressant. Vi började jobba på att leta information, vilka arter finns i Sverige. Det fanns inte så mycket information om det, utan vi etablerade en egen checklista. Mm. Där vi med kunskapen från alla andra som vi hade, även kollegor och institutioner, museet, ja, så började vi göra en lista andra på andra museer. Andra museer. Och vilka nakensnäckor finns då i Sverige? Och det här gav ju en helt annan bild. Och det var ju jätteroligt. Och så började vi också skriva om det i Flora och Fauna. Mm. Och lite hålla föredrag och likartat. Och det var faktiskt då som vi blev uppraggade av Thomas Karlberg. Ja, han var ju redaktör för Fauna och Flora på Artdatabanken. Så han tyckte att det var jättekul att vi skrev ett antal artiklar av de arter vi hittat. Och vi hittade nya arter för landet. Några sådär tiotal eller några som ingen hade sett på 70-80 år. Men det visade att de fanns där fortfarande när man väl började leta efter dem. Så att han tyckte att vi skulle skriva om det här lite mer regelbundet. Och då var det ju en av de här sakerna som vi gjorde med det här då när vi höll på med dem, att vi tillverkade egna scheman och vi plastade in och det här med identifikationspapper och liknande. Och så upptäckte vi att det här blev ju inte så himla bra egentligen. Va? Utan vi till slut tog oss och tänkte att nej, 17, vi gör en egen bok. Så vi gjorde en egen nakensnäcksbok. Mm. Det var den första i Norden var det. Och i samband med detta så kände vi lite också så här att ja, men om det här ska bli populärvetenskapligt, då är det lite jobbigt med det här med att hela tiden ha latinska namn. Vi är i samlingarna och sånt. Mm. Du och jag kan ju hantera det utan problem. Men det kanske inte är så jätteroligt för de andra som håller på med det här. Så vi ville ha svenska namn. Det är som Shakespeare då, vad är ett namn? Och även från Linné som sa liksom att man kan inte känna tingen om man inte vet dess namn. Men det är så att om du får ett svenskt namn så då får du ju en identitet för de stora flesta allmänheten där. Och så det ska man inte underskatta, även om de vetenskapliga namnen är ju lite mer exakta. Sådär. Så att den här heter Antiopella cristata. Men det saknades ett svenskt namn. Så att vi gjorde då, vi tog kontakt med Artdatabankens namnkommitté, som är en samling illustra personer som håller på med växter och djur och svampar och lavar. Och som kom man då med ett förslag på namn, alltså välgrundat bra namn tyckte vi. Så vi gjorde listor på detta och började diskutera med dem. Men det är ju inte bara att göra listor på detta. Nej. Utan det här är ju då reglerna för vad som gäller för namnen. Ja. Det är faktiskt ganska mycket man ska göra. Så här ska det inte se ut när man gör en presentation. Men mängden av information. Det är jättemånga sådana här, det här är liksom riktlinjer kan man säga. Så att ungefär hur man ska ha ett svenskt namn som då namnkommittén har liksom ett så här statligt uppdrag att man fastställer de här så att de här blir officiellt en lista på det här. Det finns ju listor på andra djurgrupper också som man tuggar sig igenom så här. Så att vi har lite exempel på det här då. Ja. Vi hade naturligtvis lite roligt när vi gjorde det här, för vi gömde oss i en sommarstuga och hade ganska sen kväll och hittade på massa trevliga nakensnäcksnamn. Man ska ta hela gruppen på en gång. Alla, och gärna de som finns lite utanför Sverige men kan tänkas dyka upp om det är liksom en art men den har nära släktingar. Men då är det bra att ha
tänkt på det lite grann innan så du har lite alternativ? Så du vet att den här som är utanför, ja det kanske förr eller senare upptäckts. Men den här knottriga gurknudlingen då, är inte det en liten absurd namngivning? Eller vad är det som föranleder till det? En sak är ju då att ett bra namn är sånt, det är sånt som man kommer ihåg. Ja? Och dessutom ska det vara lite självbeskrivande. En knottrig gurknudling. Ja, den här tyckte vi när vi såg den här att den såg ut som en sån här cornicorn, en sån här gurka som man lägger som är inlagd. Och sen är den extra knottrig. Knottrig gurknudling. Man tycker att när man ser den här så ska man säga, aha, det är just den. Och de här vita grejerna som kan vara som de här lökbitarna som också är inlagsburken där. Okej, vi kör vidare. Ögonfläckig stumpnudling. För det då? Ja, men beskrivande. Därför för det första så har du de här knallblå lysande punkterna på den som är typiska ögonfläckar. De skimrar, de skimrar väldigt mycket och speciellt när man har bra ljus på dem så är det verkligen glänsande och så. Och sen de utskotten som sitter på ryggen är väldigt tydliga och olika alla andra för de är tvärt avskurna som en stump. Så då blir det en ögonfläckig stumpnudling. Ja, den här grejen är väl alltså en centimeter knappt. Det är alltså det här är en liten nakensnäcka. Det finns de som är stora. Sen har vi ju våran censurerade nakensnäcka då. Ja, det är nyfrontade snigelkotten. Fast det fick vi inte kalla den. För det var för mycket association till den här y-frontskalsongen. Ja, och det var ju det vi ville. Ja. Men det blev lite för häftigt. Ja. Så det blev y-tecknad snigelkott. Ja, man får välja sina strider helt enkelt. Så att fick det i alla fall, det är okej. Okay. Media högg på det med y-frontad. Y-tecknad blir det, så det heter det nu. Just därför att den här har till skillnad från sin nära släkting större snigelkott så har den en V-teckning fram på nosen här. Så känner man eller ett Y. För det fortsätter ibland bakåt över kroppen då. Så det är själva teckningen. Det är en del av det så att ofta så går det ihop här. Okej. Dubbelvårting. Ja, det är faktiskt så enkelt att de flesta har ju en vårta på kroppen. Nästan alla nakensnäckor har utskott på något eller annat sätt. Men den här har tudelade utskott. Och kan till och med då ha flera utskott på den. Men massa. Vi tyckte att det var lite kul med dubbelvårting i samband med detta. Så vi försöker ju ofta ge namn som man direkt kan få en association till. Så att man vet vilken art det är på ett enkelt sätt. Beskrivande hela tiden då. Snabb idé. Och nu går vi till nära släkting till det hela, en jättehavsmandel. Och de är inte så lätta att lägga märke till. Faktiskt en jättevanlig art i Bohuslän på grunda vika, men de syns inte. Men du brukar ju dessutom hela tiden få massa rapporter på Naturhistoriska om de här. En viss tid på året då, i juni, juli, augusti, så hör folk av sig. De här gräver alltså en bit ner, kanske en decimeter ner i leran. Där de kryper runt och äter mask och sånt de hittar. Men då kommer de upp. Ens tillfälle då när det blir varmt, för de här gillar att ha varmt, annars nakensnäckor gillar när det är kallt. Men de här, då kommer de upp och då lägger de ägg. Det är därför de kommer upp och de ser ut som finska marmeladkulor. Precis. I storlek och färg ungefär. Och det är det som folk undrar, vad är det för konstiga marmeladkulor vi ser här? Och de är dessutom gröna i början, men sen så kan de tappa lite färgen på det hela. Så här har vi en tydlig marmeladkula. Sen är det lite spännande också, för det finns en släkting som äter de här äggen också, som kryper omkring där på. De tuggar sig in här. Så det, och då hittar man dem här på sena höstar på relativt grund, typ på 9-6 meters djup ungefär. Finska marmeladkulor i havet. Men de smakar inte lika gott. Fiskar äter inte de här. Och de här vuxna djuren, de blir inte heller uppätna för de har körtlade hud som tillverkar syra. Så att det smakar lite surt för fiskar, de är känsliga för sånt. Kennets favorit. Ja, det här är så häftigt. Den här är vanlig liten sak som kallas för blåprickig solbadare. Den kallades sammetssnigel förut. Ja, för det var en gammal bok, Alfred Brems Djurens liv från 1890-talet. Då införde bröderna Aurevilius namnet grön sammetssnigel. Men det tyckte vi att den är inte alltid grön, för den kan vara röd. Och det är ingen snigel. Det är ingen snigel, nej. Och den är inte sammetsluden heller. Så vi skulle gå efter funktionen. Den är blå, den har blå prickar. Sen kan det vara gul eller brun eller röd eller grön beroende på vad man käkar för någonting. Men grejen med den här då är att algerna som den äter, så är det så att den blir infekterad av retrovirus. Och det här retroviruset tar med sig styrgener från alltså kloroplasterna i cellen, som där fotosyntesen sker. Det hamnar inne i
snäckans egna DNA. Alltså snäckan kan kontrollera fotosyntesen från de här algcellerna, eller organellerna som man har fått i sin egen kropp, som in i sin kropp. Den blir en växt. Den blir en plantimal. Både växt och djur och lite virus på samma gång. Och sen väntar virus på hösten sen, så tvingar viruset snäckan att börja tillverka små nya virioner så här. Och då dör alla snäckor, men då har de hunnit lägga ägg och larverna lever till nästa år. Så börjar en ny cykel. Och sen så att för att de ska fotosyntesera, då spänner de ut kroppen. Det är därför de har flikar på ryggen. De solbadar när de får näring från ljuset. Vilket också då är väldigt spännande, för i normala fall när man hittar den här på djupet så är den inte så grön och fin. Då har den inte inkorporerat det hela, utan då är den lite mörk och brun och röd. Och sen så när det börjar solen komma så går den upp grundare och så fläker den ut sig på det här sättet när den är färdig för solbadningen. Och då fick vi också svar på det hela, varför vi kunde hitta den på djupet och sen väldigt, väldigt grunt när solen har kommit fram. Så på det här sättet så har ju vi lite skaffat oss ny kunskap om de här djuren genom att vi har sett de dykarna komma fram med informationen och vi har hittat faktan från andra ställen. Det finns jättegrunt som innanför Marstrand nära på västkusten här. Det här är alltså verkliga djur som finns framför våra fötter, fast vi inte ser dem i varje fall. Det är därför som vi verkligen ville lyfta fram dem, att de verkligen finns här. De är lite mytiska. Och de är en viktig roll ofta. Men då kommer ju frågan då, liksom, hur hittar man dem? Ja, det har ju visat sig att det är inte så lätt som vi hade trott från början. Utan man tänkte att man dyker ner och ser dem, de är färgglada hela den biten. Nej, det är inte så jättelätt. Här ser man en liten nakensnäcka där. Och då lägger man ju märke till detta att det är otroligt väl kamouflerat. Så det är inte så lätt att hitta dem, utan man behöver gå bakvägen. Här är också ett område där vi inte visste var den här fanns någonstans, men vi hade läst att den åt ett speciellt mossdjur. Hela gula här är en mossdjurskoloni. Och sen har vi också så att man kan titta på vita ägg. Så vi har äggkapslar där och där. Och jag kunde för mitt liv inte överhuvudtaget hitta nakensnäckan, men jag kunde se att det gula mossdjuret var betat på. Det fanns vita fläckar, man såg äggsamlingarna. Och sen gällde det att komma fram i ett stort förstoringsglas eller då kameran titta. Och slutligen då så upptäckte man att ja, men där sitter nakensnäckan. Men hade vi inte vetat om vilken mat den hade ätit, så hade vi aldrig hittat detta. Och det här är lite genomgående. Ja, det var en ny art där. Det var en ny art var det. Bra sittare för Sverige. Och det gäller att veta vad maten är. Annars så hittar inte du dem. Så när jag är ute och letar nakensnäckor och du också är ute och letar nakensnäckor, så tittar inte vi efter nakensnäckorna. Vi tittar efter maten. Och här har vi ett klassiskt exempel på en svampätande nakensnäcka då, som har samma färg och gömmer sig på brödsvamp. Nej, det är inte en brödsvamp, det är en halliklona. Den har väl inget svenskt namn vad jag vet. Nej, den har inte fått svamp. Nej, vi får jobba på det. Vi får jobba på det helt enkelt. Trumpetsvamp kanske. Ja, precis. Ja. Här är en kolonibildande sjöpung och i den så sitter en nakensnäcka med rumpan uppe så att den kan andas. Och nästan halva kroppen är nere i svampdjuret. De är alltså otroligt väl kamouflerade och jättesvåra att hitta, så det gäller att gå efter maten för att få tag på dem. En del av dem. Vi kommer till det sen. De som verkligen vill synas jättemycket. De syns. Det finns en där nere också som är svår att se. Det är faktiskt två stycken. Det är två. Ja. De där rackarna, de har de här vita fläckarna där. Ja. Det är faktiskt syreproducerande körtlar, så att den både gömmer sig och är sur ändå att bita i. Ja. Man kan se att oftast nakensnäckorna har jättestor roll i naturen därför att de betar på massa andra fastsittande djur. Mossdjur, sjöpungar, svampdjur, ja, nässeldjur och sådär. Havstulpaner. Absolut. Så att de skapar en ny plats då. Och då hjälper de till med dynamiken så att det liksom upprätthåller en hög artdiversitet, en biologisk mångfald i bottnarna. I att det finns jättemycket nakensnäckor tidvis. Det är alltså när det är kallt på vintern just nu. Ofta på sommaren när vi badar som bäst, då är det ganska dåligt med nakensnäckor, men det kan finnas där ändå. Så det är nu man ska ut och bada. Mm. Och då hamnar vi i en situation att vi började ju hitta nya nakensnäckor och vi började också tycka att vi inte riktigt kunde få fram mer information här. Så då började vi att samarbeta med andra forskare i de nordiska länderna.
Och skrev då naturligtvis detta i Flora och Fauna när vi hittade nya svenska arter. Och det här växte på sig, och bland annat det här gänget med borstnudingar var väldigt klurigt och lurigt. För vi började tycka att det stämde inte, och det tyckte de andra inte heller. Så när man tittar på de här så känner man att de ser ju ganska snarlika ut och hela den här biten. Men det var inte så lätt som vi hade tänkt oss. Så alla de här med en vit linje visade sig efter lite forskning och DNA att nej, det är tre olika arter, även om de i princip ser likadana ut. Det kräver ju, man måste ju ofta titta på DNA här. Mm. Ofta kan det vara väldigt små skillnader i DNA som gör att man kan skilja på dem. De har faktiskt, ska man ha jättestora skillnader rent, när man börjar titta på det noga, alltså i form och struktur och sånt där, då får man inte kombinera de där sakerna. Och sen den här lilla busingen, det visade sig att den trodde vi nästan var utdöd i Sverige, för den hittades väl på 20-talet eller något sånt där, va? Precis. Och sen råkade jag hitta den i Gullmarsfjorden efter väldigt massa år. Ja. Och det var ju inte så lätt, för den ser ju ganska likartad ut också, men då började det krypa fram att nej, men vi har ju massa saker här. Men återigen så är det ju så att vi gjorde ju det här väldigt mycket på våran fritid, så vi hade det inte alltid så lätt att hitta reda på saker, utan vi började jobba med andra människor. Vi började åka till Gulen i Norge och träffa forskare där. Vi började samarbeta med dem. Vi träffade nya människor som ledde fram till internationellt samarbete till slut. Mm. Bland annat om trädnudingarna här då. Ja, vi då tillsammans med en rysk forskare, Alexander Martynov, så började titta på det här med, de tittade på med trädnudingar, men vi kunde föra till det vi har sett i Sverige. Och då är det en process lite grann, att först så tycker man att man ser ingen skillnad på det här, hur kan man dela upp det här? Men om man då får en hint från DNA och ska börja titta på form och färg och var de finns, så börjar man se att men det finns tydliga saker, som den här i mitten här, mjölkträdnuding heter den på svenska nu, va? Fast egentligen hudformen då är röd, och den här blir 2 decimeter. Riktig bamsig, väldigt vanlig nu på höst och vinter och sådär. Ofta så är det då mjölkvit. Och det här är en art, fransträdnuding. Och det här borta, det var en ny art för Sverige som Claes hittade. Yep. Som vi kallar för granträdnuding. För vi tyckte att de här utskotten ser ut som små granar. Och då visar det ju sig att för att man ska kunna arta de här så är det i vissa fall nästan omöjligt. Men om du räknar på de olika utskotten och liknande så kunde vi se en symmetri i det tillsammans med DNA. Och det var ju så vi kunde hitta det. Men det finns alltså väldigt många nakensnäck som är väldigt, väldigt svåra. Varför skulle man bena ut allt det här? En stor fördel med det här att man kan ju använda nakensnäckorna, det används egentligen för att se klimatförändringar. Vad händer? Hur påverkar klimatförändringarna? Vilka djur? Och då är det så att i en artkomplex, de olika arterna har olika preferenser. Kan det vara för temperatur och för föda och sånt där. Så då behöver man därför nämligen ha ordning på de här olika enheterna för att kunna använda det på ett bra sätt. Och för att kunna få det till en rödlista i slutet om man Precis. Vill ja. Få fram mer information. Det här använder vi till rödlistan. Mm. Rödlistan 2020 är första gången vi har fått med alla nakensnäckor och deras nära släktingar, så att de har blivit genomgångna för rödliste. Rödlista är alltså risk för att de ska dö ut, eller om det finns bara väldigt få isolerat, eller om det finns många. Precis. Så det har man ett mycket, mycket bättre underlag för att kunna följa det här. Så vi har till och med åkt utomlands och börjat med forskning tillsammans med andra forskare och sånt. Och det är lite klassiskt att man står framför baljan och letar efter nakensnäckor och tittar på det hela så. Men du Kenneth, vi har inte ens kommit in på vad en nakensnäcka är. Nej, vi pratar ju väldigt mycket om de här utan att berätta vad det är för någonting. Och grejen med nakensnäcka då, det är en nakensnäcka, men det är att de har förlorat skalet. De har gjort sig av med skalet. För att det inte ska bli uppätna så har de ju blivit lite osmakliga istället. Och vad gör du för något? Nej, men jag känner att jag måste bejaka min inre nakensnäcka. Okej, du får feeling. Jag får feeling här. Men det händer ju då att jag får feeling när han pratar för mycket om nakensnäcka. Jag måste bli en nakensnäcka.
Och det ingår ju det här att kanske man ska identifiera sig rejält med det man studerar för att förstå problemet. Det kanske blir som en naken säger, det kostar ju energi att anlägga spår. Då kan man hoppa över det, då har man en massa energi över till annat. Men då är det viktigt att man ska synas. Ja. Eller hur? Ja, om man är osmaklig. Man ska skylta med att käka inte mig för att jag smakar illa. Jag ska inte käka dig. Ja. Snygg rosa naken säker helt enkelt. Så, tydlig färggivning är väldigt bra, ja. För nu visar jag ju att jag är oerhört giftig. Det finns ju inget djur som vill äta mig. Ja, det är farbror purpurbors nu, det är precis. Ja. Sen har jag ju lite andra egenskaper. Men du, om vi gör så här då, så kan ju prata om den där så länge som jag håller på att klä på. Ja, det här är då den kan man säga primitiva eller tidigare varianten av nakensnäckor, sköldnudlingarna, som har en stor mantel som täcker hela kroppen. Och sen så finns det en svår för det här. De har alltså en tentakel, förlåt. Det kan man tro att det är en tentakel, men det är gälar. Gälarna hamnar längst bak, så de har liksom vanliga snäckor då, de bajsar snett ovanför huvudet. Men när nakensnäckorna gör sig av med skalet, då har de liksom rätat ut kroppen. Så att de liksom får ärarna bakåt och sen så bajsar de bakåt här. Men så har de då könsorganen på den här sidan. Och så har de då... jag måste bli nakensnäcka jag också. Jag känner att jag måste vara nakensnäcka. Då går jag över till den här modellen som jag själv är då. Det är liksom tydlig modell med utskott på ryggen. De här konstiga sakerna som är mitt i pannan på det här sättet. Det är sinnesorgan. De kallas rhinoforer och de kan ha lameller på sig, vara lite inbuktade och liknande. Och lite att de sticker fram så här och känner sig på det. Och sen det här som hänger på ryggen då, kallas serrata. Och det är så himla finurligt för att när de äter, tuggar i sig födan, så äter de nässeldjur. Och de här nässeldjuren, de kan ha sina kapslar antingen så de sprängs eller inte. Och de som inte sprängs är omogna, de går ut i en tarmkörtelgren på ryggen, på de här delarna här uppe, i den toppen som ofta har ett färgband då, precis här. Och där mognar de, vilket innebär att nakensnäckorna äter och tar det här försvaret som finns och inkorporerar i sin egen kropp. Så de här färgglada, de bränns. Och då är det ju så att vissa av oss här, inte jag, men han där, han tycker ju det är väldigt kul med tydlig basforskning. Så Kenneth, hur känns det att pussa nakensnäckan? Jo, den orädde forskaren måste naturligtvis pröva. Så jag tog en sån här borstnudling på en sked, försiktigt, och så pussade jag den då. För jag ville testa på hur starkt är det här? Hur potent är det här giftet? Och det är verkligen som att bita i en habanero. Alltså första pussen då lite kittlade igen. Så pussar jag igen och då blir det som en rejäl smocka så här, så att sen börjar läpparna svullna upp som en sån här botoxinjektion som håller i ungefär 20 minuter. Och vi som tittade på detta hade oerhört roligt åt detta, för att det var en upplevelse. Men snäckan, den kom tillbaka till havet sen. I alla fall. Ja, och då hamnar vi i en situation här. När vi höll på med de här snäckorna också, att vi såg alla de här färgglada och tyckte de var helt fenomenala. Ett gäng som numera heter Amforina. Ja, så här kan det vara, ja. Det här är olika färger, former och liknande. Hur många arter är det här? Så här kan det vara på vår kurs, man får in det här i burken. Och så här, men vad är det här? Nej, det finns ingen bok. Vi hade inte i vår tidiga bok heller, för att vi hade inte koll på saker och ting så mycket. Vi utelämnade ju sånt som vi inte visste så mycket om. Och till exempel här då, hur många arter är det? Ja, det är åtminstone 1, 2, 3, 4, 5, 6, åtminstone. Ja, ett helt gäng. Ja. Men det luriga var att om man tittar på den och tittar på detta så är detta en art. Ja. Och färgvariationen i detta fallet var ju helt hopplös. Så det här var en av de sakerna som vi bet i tillsammans med de internationella forskarna. Och då var det ju så här att vi behövde titta på de här serrata delarna. Vi behövde titta på, hade de färgringar? Hade de inte färgringar? Vi var tvungna att titta på inre organ. Vi var tvungna att titta på tänderna och liknande. Och då visade det sig att det här är en och samma art. Och det var stört omöjligt att leta fram det. Så vi höll faktiskt på i 5 år innan vi lyckades reda ut det här.
bekymret. Det intressanta är ett mönster som kommer fram med. De här alltså finns alltså precis vid ytan vid Lysekil. Småbåtshamnen i Lysekil. Det här är en man kan nå dem nu om man sätter sig på bryggan och letar. Och den finns, den är alltså anpassad att leva i det här utsötade vattnet i Baltiska utströmmen. Som en del andra djur gör. Men den håller sig där det är lite, inte så hög salthalt. Så har den en nära släktning, variabel ryggordning, som finns under det här ytlaget, under alltså 10 meters djup oftast. Och de här två skiljer sig väldigt lite genetiskt. Och det här är troligen, alltså att den som finns där nere då, den finns från Nordnorge ända ner till Medelhavet. Men just den här verkar finnas just i svenska västkusten och ner till Danmark. En lokal, egen art. Och det finns några andra också som också visar att vi har de här, de utvecklas här och de har liksom evolverat under kanske 6 000–8 000 år sedan den senaste istiden. För det är så länge vi har haft den miljön med brackvatten. Så det här är nya arter och det är sånt man ser i Östersjön på de senaste tiden också. Det är artbildning i en process just nu. Absolut, och det här går snabbare än Galapagos. Galapagos är 1,5 miljoner år. Här går det, det här är Darwin-labbet. Ja. Det är jättehäftigt. Vi hade andra arter här som vi tittade också specifikt på, den brokiga kamnudingen som vi tillsammans med forskare där vi upptäckte att det finns väldigt snarlika arter. Svenskesnegen kallar norrmännen det. Och den har ju fin blågul och grön färg. Och det här är faktiskt två arter och det var jättesvårt att se skillnad på det, så det lyckades vi också få fram. Och det enda som egentligen är det yttre är att den här lilla fotenbacken som finns här. Den skiljer sig, annars är det nästan stört och möjligt att veta skillnaderna, så man behöver köra DNA på det. Men det var också en annan sak som gjorde att vi kunde utröna detta, och vad var det kallat? Jo, de har en inre skillnad också som är väldigt tydlig. Och det är så att de här har ju PTH, de har penis till höger. Precis. Ja, så att den ena arten har en liten krum och krokig penis. De är ju både honor och hanar, alla nakensnäckor är hermafroditer, så de är hen. Men den här arten har en jättelång och rak penistagg. Och den ser man ju inte om man tittar speciellt. Så därför måste man liksom komma högersida till högersida. Precis. För att man ska kunna lösa det här. Och det är inte alltid så att de vill para sig, utan det finns någonting som kallas penisfäktning. Då är det så att man, den ena arten vill penetrera, men vill inte ta emot. Så det kan gå ganska vilt till i vissa av de här arterna fram och tillbaka. Men en del av deras liksom snabba life in the fast lane, de är larver, halvpytteskal, de faller på maten, de ger sig av med skalet, de omvandlas, det är nästan som en fjäril då, så sträcker på sig och sen så lever de i maten, äter, har sex på maten och sen så lägger de ägg i spiraler. Och här har vi faktiskt en liten bild på det. Där kan man se mitt i då hur de håller på att para sig samtidigt båda två. På höger sida. Och sen väldigt kort därefter så lägger de sina ägg samman. Så då har man hela processen för sig. Så att det är som en nakensnäcka, de har korta liv och sen så kan de försvinna, dö. Men larverna är kvar i vattnet, men där är de lite osynliga, plankton. Och så kommer de igen. Det är därför att de är lite mytiska djur och sådär. Och sen är det ju också så att de flesta är ju så små så att det är ju vanligtvis en centimeter. Mm. Men den största kommer åtminstone upp till 25 centimeter i vår vatten. Så hela spelrummet finns, men är de små så är de ganska svåra att syna på. I tropikerna finns ju stora, det finns ju en som blir 60 centimeter. De finns på korallrev, de gillar minsann att ha varmt vatten, men inte här i Sverige. Det är så att ska man se dem nytt, ja det är torrdräkt som gäller och bästa understället. Jajamän. Gärna elväst och värme också. Men det vi håller på med nu i alla fall i våran del är att vi lyckades faktiskt inte med vår sista del med den här boken som vi håller på att ska släppa nu, utan vi håller på att forska om de som kallas kottnudingar. Och beskrivningen är ju då att alltså, den här ryggutskotten, de ser ut som kottar. Och de har inte så att de har nästan säljer upp i sina utskott på ryggen, utan de är lite speciella. Men de här är jättesvåra, för det är väldigt liten skillnad på DNA. Och sen äter de olika saker och ser oerhört lika ut. Så vi har nog nya nakensnäckor på gång, men vi måste få färdigt den forskningen. Så det är vad vi håller på att luska med just nu. Men någonstans måste man ändå sätta ner foten. Ja, för det kommer ju alltid hittas ny information så länge man håller på med de här sakerna.
Så med den här delen så skulle vi vilja säga att vi är oerhört stolta över att det blir ett nytt boksläpp som vi har gjort tillsammans med alla andra som har jobbat med boken. Så från våran sida så säger vi köp gärna boken. Ja, och hej från oss. Tack för oss. Ja, nu kommer boken.